jag ser på mannekängen nu så tänker jag att då som nu så vill jag alltid vilja göra och hitta kläder som gör mig fri och glad. Den gången hade jag virkat med en klänning som jag minns var den blå, röd och skär tror jag. Och den satt åt och den svängde på en gång och jag kände det, nu var jag vacker, så kom jag till Niklas och visade mig. Och så blev det en teckning och så blev det en skulptur. Han tände på mannekängen när jag kom och visade honom klänningen. Så tände han på att det där var någonting som han ville göra. Och ut till kavaletten i sommarateljén. Och som svängde runt med mig från alla håll. När han ville någonting så var han så ivrig och det skulle ske. När Niklas verkligen gick till sitt arbete så var han otroligt snabb och visste vad han ville. Ja, jag ser att det är jag ser. Jag ser ju inte riktigt, men den följde kroppen, det förstår jag, och svängde runt benen och gjorde mig fri i alla fall. Jag minns hur det där var. Jag minns hur jag stod och sträckte på kroppen och ställde mig i en pås och var vacker. Så tyckte jag.